Jag sa till min nära vän Lisbeth idag att, vet du vad, idag är det den 19 januari. Det innebär att det är exakt 20 år sedan som jag började med den vägledda meditationen. Och där Gud uppenbarade sig för mig. Nu insåg jag alldeles nyss att det inte alls det, det är 21 år sedan. Det är den 19 januari 1999. Som jag går från att ha anat att det fanns någonting som var större än mig själv. Jag minns att jag som barn liksom kunde blicka ut mot rymden och amen, var är början och var är slutet? Och det måste väl ändå finnas några andra livsformer. Vi kan väl inte vara ensamma här i denna enorma, i detta enorma universum. Men allra första gången som jag sätter mig och är med i en vägledd meditationsgrupp, så är inte det bara ett nytt sätt att möta mig själv och möta andra människor, utan för mig är det en sån omvälvande händelse, därför att i mitt fall så uppenbarar sig Gud. Gud visar sig som ett änglalikt väsen, som ett bländande ljus som omsluter mig, och en villkorslös kärlek som strömmar in i hela mig och får mig att förstå att det finns en kärlek som inte jag känner till, men som jag på något vis alltid har längtat efter. Det är ett sånt otroligt uppvaknande för mig. Jag blir medveten om Guds existens. Gud är inte längre någon farbror i himlen, eller ett julkort med en tomte, eller en gammal dammig historia som man läste om i skolan. Gud lever. Gud är en existens. Gud finns. Gud är gemenskap. Gud är ljus. Gud är kärlek. Gud är någonting så stort att jag saknar ord för det. Gud är någonting, tänker jag vid det tillfället. Gud är någonting som älskar mig på ett sätt som ingen annan någonsin har älskat mig. Och som får mig att känna mig på ett sätt som ingen annan någonsin har fått mig att känna mig. Efterlängtad. Omsluten. Trygg. Älskad för den jag är. Sedd, känd ända in i mitt innersta väsen. Ja, det är så omvälvande det mötet. Att jag gråter alldeles hysteriskt efteråt. När jag måste liksom lämna det mötet som jag har där. I den vägledda meditationen i mig själv. Jag tjuter som ett litet barn. Jag vill inte separeras igen från det som jag precis har inneslutits och omslutits av. Det är ett uppvaknande till, som sagt, Guds existens som kommer att förändra hela mitt liv. Och de nu 21, inte 20, men 21 år som har gått sedan dess. Det finns ingenting i min tillvaro som liknar den som var för 21 år sedan. Mitt sätt att se på mig själv, mitt sätt att se på andra människor, mitt sätt att se på livet och vad allting handlar om är totalt i grunden förändrat. Jag tänker att jag idag vet någonting som jag inte visste då.
Det är som att jag fram till den dagen den 19 januari 1999 hade sovit. Som om jag var ett barn. Som aldrig riktigt hade vaknat upp till att det fanns någonting som var så mycket mer än mig själv och min egen mänskliga tillvaro. Det var ett uppvaknande som på något vis var bara början på ett ständigt uppvaknande till en allt djupare sanning. Till en allt, också ett allt större ansvar. För det är det som händer. Att när man vaknar upp till det. Att Gud inte är någonting som andra pratar om, utan en existens, ett levande väsen, en levande Gud. Så förändras tillvaron. Och det blir nästan outhärdligt att försöka samexistera med en omvärld som sover. Och som inte vet om att den sover. För precis som inte jag visste om det fram till det ögonblicket, så vet inte heller den som sover att den sover. Uppvaknandet innebär att ögonen öppnas för någonting annat. Och sen öppnas långsamt alla ens sinnen, öron, hjärta, kropp, själ. Långsamt liksom tar Gud allt större plats igen. Hans levande väsen genomsyrar allt mer av ens liv. Och kontrasten till vem Gud är och det sätt som vi människor lever blir bara större och större och större och större. Jag har kommit också att inse att det som skedde med mig där och då i vägledd meditation, det var som att ge mig ett extra sinne. Jag trodde under åratal att andra hade lika enkelt för detta som jag.